En annan artist som vi har hyllat hela morgonen är ju Lill-Babs här i Nyhetsmorgon. Och det gör man ju såklart också i hemorten Järvsö. Ja, men absolut. Över hela Sverige så hyllar vi idag Lill-Babs. På plats i Järvsö har vi Magnus Wennerberg. Berätta, Magnus, vad har du tagit dig nu någonstans? Ja, nu är vi på Lill-Babs café här i Järvsö där vi står här uppe på övervåningen och caféet öppnar om ungefär 10 minuter. Och här hänger ju då många foton på Lill-Babs och även urklipp ur tidningar, affischer och löpsedlar. Och det strömmar Lill-Babs musik i högtalaren. Och jag har med mig vd för det här kafären som den heter, Anna Bergenudd. Hur är det att komma hit idag, dagen efter Lill-Babs bortgång? Självklart är man sorgsen och chockad och... Men ändå så tänker man på henne och känner glädje. De minnen man har är ju glädje och skratt. Och för hon var en väldigt positiv människa. Ja. Vad sa era gäster efter att det här beskedet kom? Alla är chockade. Hon var 80 år, men hon var väldigt levande. Så många kommer, vi har en liten bok här nere, så många kan skicka en hälsning till henne och tacka för allt som de har fått av henne. Du jobbade ju väldigt nära henne då. Känner du, är det svårt att förstå överhuvudtaget? Det är det ju. Absolut. Hon har ju varit, hon är en ikon. Och ja, våran urmoder här i Järvsö. Så det känns. Det känns. För du tog över det här kafären då för ungefär 5 år sedan från henne. Men hon har ju fortsatt att jobba, eller ja, ni har fortsatt att samarbeta. Så hur var hon att jobba med? Hon var helt fantastisk. Hon var lite besvärlig för hon skulle alltid plocka disk och fixa och dona. Jag tyckte att hon skulle sitta ner och njuta när hon var ledig. Men det hade hon svårt för. Och gästerna, vad tänkte de om när hon kom hit? Hon kom ju som gubben i lådan och dök upp här och de blev ju jätteglada. Alltså, ja, och så var hon ju så nära. Alltid en kram. Till vem som helst, en kram. Det var liksom hennes signum. Kärlek och värme. Bara till sist, hur kommer du fortsätta nu att driva det här och göra det i hennes anda liksom? Precis som det vi gör nu. Med allt det vi gör. Vi hedrar hennes minne med hennes musik och en del av henne. Bakverken här nere är hennes favoriter. Och vi har museet som är öppet alla dagar på året. Och just nu är det gratis för alla gäster om de vill komma hit. Så. Ja, minnet av Lill-Babs kommer leva kvar lång, lång tid i Järvsö. Nu lämnar vi tillbaka till Jesper och Tilde i studion. Tack så jättemycket, Magnus, för det. Ja, det kommer, Barbro kommer leva kvar i oss länge över hela landet faktiskt. Så är det.